Hej! Välkomna tillbaka! Det känns verkligen konstigt för mig att sitta här och göra en sån här video. Det är bara sitta här, ni vet. Det var ju så länge sedan jag gjorde det. Eller kanske typ 3 veckor sedan. Och det är faktiskt sjukt länge. Ja, men nu tänkte jag så här. Det här är faktiskt 4:e lägenheten jag sitter och spelar in i. Gud vad mycket jag har flyttat på senaste tiden. Och jag hatar ju att flytta. Alltså det är det värsta jag vet. Speciellt när det går åt helvete som jag gjorde den här gången. Jag vet inte om det ekar eller om det är bara i min hjärna just nu. Det känns som det är ett konstigt ljud här inne. Eller så är det som jag som har skrovlig röst för att jag typ inte pratar på en hel dag. Ja, ja, i alla fall. Det jag ska prata om idag, eller ja, det jag ska visa er, det är... det jag ska göra idag är Mad Lady Howl. Jippie, tänker ni. It's time again. Ja. Yeah. Och den här gången så har de 20% på Gerard Cosmetics. Ni vet Gerard. Och det gäller bara idag och imorgon. Så det gäller att ni är snabba och inte har någon himla vilopaus. För nu är det dags. Shopping. Love it. Så idag har jag då en hel del produkter från Gerard som jag ska visa er. Och sen några kläder. Mest smink. Men kläder så har jag den här. Ni vet vad jag har sagt, eller har jag sagt det? Jag kanske bara har tjatat om brons. Och metallic. Jag har sagt att brons och metallic, och det är verkligen så inne i höst. Och surprise, no. Men sen är det ju även sammet, som vi vet också återkommer på hösttimman. Och jag älskar sammet. Jag vet inte, alltså jag känner som att jag har haft det varenda vinter sedan jag var 10 år. Kommer att jag köpte en marinblå sammetsklänning. Så jag inte kastade den för den var fan skitfin. Men nu har jag en ny favorit, vinröd. För vinröd är också höstens kulör. Blandat med sammet, då blir det som, ja men, the perfect match in heaven. Även om man syndar i livet, har man den här, you're going to heaven and God. God bless you. Så jag ska ställa mig upp sen och visa hur den ser ut. Och, men jag tänkte bara passa på att säga det nu när jag ändå är här och här är omkring. Så ni ser den, bara, åh vad har du på det? Ja men jo, den klänning. Sen är den här chokern. Som inte är en helt vanlig choker, utan det är en liten knut. Som gör det hela lite mer glam. Och jag kommer att länka allt jag visar nere i beskrivningen som vanligt. Och jag har lite panik över mitt hår. Jag ska sätta in nya extensions på tisdag. Ja, just nu har de växt ut så man känner vart man än kollar så bara, oh, gud, kom en extension. Ja, det är riktigt jobbigt. Ja, men nu ska jag prata om det som vi egentligen ska prata om. Gerard. Så jag kan börja med att visa 3 läppstift. För jag älskar Gerard-läppstiften. De är så otroligt mjuka och lena. Bra för er med en torr läpp eller bara er för en normal läpp. Men jag har oftast en torr läpp. Och det är inte så många läppstift som faktiskt blir bra. Fast jag har väldigt många så är det en del som jag hatar och en del som jag älskar. Och de här har till min love. Love at first sight. Lip color. Men ja, det jag kan visa det jag har på mig nu. Vilket det var? Ja, det var det här. Jag har 3 stycken. Och det här som jag har på mig nu. Mystic Moon. Redan när man hörde namnet bara Mystisk Måne. Vem vill inte vara Mystisk Måne? Oj. Förra året hade jag Underground all the fucking time. Och jag älskar Underground nu också, men... Jag vet inte, man kanske vill variera sig. Så nu tog jag dem i Mystic Moon. Vad ska man säga att det är för färg? Brun allé. Mm. Verkligen snyggt. Ja, I freaking love it so much. Och jag känner att det här kommer jag ha nu hela hösten, våren och även, vad heter det, skottårsdagen. Så det var Mystic Moon. My fave. Sen har vi ett som heter Rodeo Drive. Och tänk om jag bara, det är något Hollywood-aktigt, eller? Det ser ut så här. Lite mer vanlig nudfärg skulle jag säga det här är. Där ser ni då, det här är Mystic Moon. Det är nästan lite det lila hållet skulle jag nästan vilja påpeka. Och ni ser det här lite mer Beverly Hills, going on the mall. Lite mer rosa nude, but totally fantastic. Jag tycker verkligen att alltså, Gerard, det är som att man får lyxvara till ett bra pris. Så det är som win-win situation skulle jag säga.
Sista läppstiftet, men inte det minsta, heter 1995. Ett otroligt viktigt år för mig, då min syster föddes. Det var därför jag köpte det. Nej, skojar, det var det inte. Det var för jag tyckte det såg fint ut. Och det här, ja, jag kände att det kanske var lite wild and crazy girl on the floor. Men det ser ut, alltså det är som lite mattare. Där. Och som lite rödbrun. Kan de bli skitbra i höst. Så det var lipsticken. Sen har vi läpppennor vi kan gå över till om ni vill. Nej, lampi, lampi. Alltså ni ska bara veta hur stabil kamerasamordning jag har här egentligen. Får panik. Det är som, ni vet när man spelar det här spelet, när man har brickor mot varandra, vad fan heter? Och så ska man bara, ding, och så far alla. Domino, ja, det är så min kamera som ordning är dominobrickor. Dominobrickor. Och det är som att, jag vet inte om det är snett, ni får säga till det, för alltså, jag tror typ ett ljusstake som jag brukar ställa kameran på har typ skadad i flytten, så det känns som att allt var snett. Nej, men hallå. Hallå? I alla fall, den här heter Sheer. Påminner mig om sångerskan. Nej, måste jag alltid dra en anledning till namnet? Jag vet inte varför, men... När jag var liten älskade jag Cher. Ni vet hon som är lite gammal. Åh, den såg verkligen fin ut. Lika fin som Cher. Lite mörkare nudfärg. Och alltså jag har haft en sån här redan och gjort slut på. För jag älskar designen. Alltså guldiga läppennor. Hur många sådana har man liksom? Nej, inte många. Och sen är det, det där var Sheer, men sen har vi Nude, och det är alltså Nude jag haft förut, tidigare i livet. Och den älskade jag, använder den varje dag sedan jag tog slut. Den är lite ljusare, då tänker jag Sheer kommer bli perfekt till fest och höstfest. Och den där är då vardagskulören man vill ha i livet. För jag älskar den krämiga konsistensen. Ja, jag har inget som liknar de här. Så det här är mina total favorite läppennor. Looking good, ja. Yeah. Nu fick jag sockerdrickan och så enormt. Paus. Sen har vi sista läppgrejen. Och det är Supreme Lip Cream. Och sån här har jag faktiskt aldrig testat. Jag har lipglosses och läppstiften där och läpppennorna. Men det här är alltså en lip cream. Nej just det, jag har ju... Jag får ju inte glömma typ det bästa. Vad heter hon? Vänta. Ja, de här använde jag, alltså den här är typ slut, för jag använde så mycket förra året. Och det är deras matte lip cream, någonting sånt heter väl. Och den här är Invasion, och det här var Goals. Färgen, jag kan ta med den här också. Och där är alltså sån här matt, som blir helt matt. Alltså varför, ett liquid lipstick är det väl för fan. Matte liquid lipstick, ja, där har vi det, hoppas jag. Och så där ser du det ut. Ser det som lite mer rosa än Mystic Moon, but I love them both. Och gud vilken hel harang det börjar bli. Nu ska rymma sig till som sagt. Och det här var alltså bara ett vanligt lip cream. Kanske en inte matt om att visa. Och färgen heter Envy. Nu vet jag då inte ens vad det betyder, så där kan jag inte titta på någon egen harang. Och... Oh! Gud, det här kan jag tänka mig kommer bli... Gud, alltså, ser ni när det ser ut så här? Ja, men då ser det ut som en vanlig nude. Men sen, kolla! Den där kommer bli so hot and sexy. Ja, det där ska verkligen bli spännande att prova på läppen. Eller hur? Jag tror det kan bli så snyggt. Nu skulle jag vilja ha ett pappersark. Sen har jag en sista produkt från Gerard. Och det är det här. Slay. Slay All Day Setting Spray. Och jag har haft två sådana tidigare om ni kanske kommer ihåg. Och då hade jag typ lavendel och peach. Och det här är lemongrass. För jag älskar de här. Oj, vilken kråka. Oh. Nej men gud, det här var bästa lemongrass. Gud, vilken fräsch syrlig doft som man kan ta på sig. Alltså, jag kan inte prata idag. Jag är ovan vid att sitta här, för jag har inte filmat på så himla länge. Åh, men alltså jag vill typ äta den här, känner jag ju nu. Som en syrlig godis som man åt när man var liten. I Tom & Jerry-påsen, typ. Nej, men det här är min favorit av lukterna hittills.
Och jag älskar de här, och när man ser på den bara slay. Alltså då tänker jag helt in på Beyoncé. Och då får jag typ rysningar och bara, gud, vi hör samman, kanske någon då. För jag vet inte, alltså, om ni var där, eller om ni har sett henne, när ni kanske har bara sett på det går ju att kolla på YouTube. Jo, men när hon kör här i början, bara, repeat after me, I slay! Och man bara, I slay! Och tror hon bara, do you use this setting spray? Say slay! Ja, det var bara ett litet minne från min tid med Queen Bee. Så det var alla grejer jag hade från Gerard som jag ville visa. För det är bara det 20% på. Och ni behöver ingen rabattkod eller sånt där. Utan ni bara kör på och kollar på de röda priserna. För det är de som gäller. Men som sagt, bara idag och imorgon. Nu ska jag visa kläderna. För jag har den här. Plus att jag har en jumpsuit och en jacka. Så hold on, be strong. And here it is. Sammetsdrömklänningen kallar jag den. Den perfekta färgen, alltså jag älskar den. Och den sitter skönt och, ja, vad mer kan man säga, perfekt för en romantisk utekväll med your boyfriend or a night out with the girls. Och här bak är det så här perfekt urringning. Så man kan ha en vanlig BH, men det är som ändå en sexig ryggöppning. Ja, jag älskar den här klänningen. So sexy and cute. Det här är totalt en höstfavorit nu i garderoben. Jag ska även visa jumpsuiten som jag är to die for. Men alltså, nu, gud ändå, nu när jag letar en jumpsuit så kommer jag på att jag hade visst en till grej från Gerard. Och det är Brow Bar to go. Jag visste inte ens att de hade en ögonbrynsprodukt, så jag blev totalt frälst och bara, nu måste jag prova. Och den kom alltså sån här i den här lilla förpackningen. Cute as always. Sen ser den ut så här. Och för det första så är det en spegel här, man bara, åh, yes, jag tar med mig på min travel. Nej, det kanske det som menas med brow bar to go kommer på nu. Att det är när man ska iväg, om du kommer ta den här. Och jag har i färgen blond to brunette. Så det är som en mörkare färg och en ljusare färg och en som en... Ja, det här tror jag är ett vax för att få dem att sitta bättre. Skulle jag gissa på. Och det är det här jag använder på mina bryn idag. Och I freaking love it. Jag älskar att det var en sån här ljus. Men man vill ju ha lite ljusare här inne. Sen ska det mörkna som i dalen här borta. Så den här perfekt. Den här kommer jag med varenda gång jag ska resa iväg. Och känna att jag kan slappna av med brynen på plats. Men jag måste testa ut det här vaxet lite mer. Jag vet inte riktigt vad man ska göra med det. Men ni kan ju säga det till mig om ni vet. Okej. Okay. Så. Nu återgår vi till jumpsuiten som jag skulle visa. För det här är mitt finaste plagg just nu. Alltså den här jumpsuiten är livet. Ni vet hur mycket jag pratar om metallic och den här är ju totalt metallic. Plus plisserat som också är riktigt inne. Och så att den är som ljus silver. Sen var det svårt att se längden men kanske stämmer. Nej, jag har en ny stol. Jag hämtar en pall. Jag känner mig som en cirkushäst. Så, det kanske ni ser. Ser ni, det är kolott. Kolottlängd. Och det tycker jag är så himla, alltså, ge en snygg damlig damlig, vad fan säger. Damfigur. Men man ser som smärt ut och bara, on the go. Jag känner man har den här, alltså det som fattas nu. En vodka, no ice. Nej, jag skojar bara. Nej, men det här, alltså jag totalt älskar den här. Sista grejen. Man sparar ju typ det bästa till sist, hur brukar man säga det. Men det är alltså en skinnjacka to die for. Ser ni den här skinnjackan? Det är fake skinn, men alltså så himla. Alltså man känner verkligen, kvaliteten känns underbar. Alla snygga detaljer med dragkedjor och jag älskar skinnjackor som är sånt här. Det känns, ja, så himla snyggt. Det här är min nya favoritjacka of all times. Den kanske var lite stor på mig, men jag tänkte att det kan vara bra. För jag har bara så här snortajta skinnjackor och då rymmer ju inte en tjocktröja under. Men det kommer jag göra med den här. Vad säger ni? Visst var den snygg? I freaking love it. Som vanligt så älskar jag allt, jag ser helt in det, men alltså jag gör verkligen det, jag älskar kläder. Men vi får in så himla mycket nyheter hela tiden och jag bara kollar och bara, gud! Ja, nej, men det här var mina supertips just nu.
Speciellt här sminket från Gerard som är 20%, för 20% tycker jag är ganska bra rabatt. Ja, men då var det allt för idag. Vi ses snart i framtiden. Hej då!